Kotta. Ser du fast där minst? Ja, det är kotta. Hus också, hus! Båsen! Åh! Är jag grabben? Skjut! Låt aldrig brandkåren hinna, de ska dö nu. Åh, så ser jag mig också, det är asså, wow. Okej, båda på sig. Sampe klut. Okej, ta lugnt. Han håller den alltså. Nej. Boys, jag har det här, alltså ta det lugnt. Skulle du kunna ändra till det? Hey, har du smoke? Oh, har du smoke? Någon shotar! Någon shotar! Hey, har du smoke? Ännu. Oj! Okay, wow. Oj, hej! Okay. Oj. Nej, han var i luften. Han var i luften. Nu skriver du kill, annars skriker du. Nej, va? Just det, man får inte döda i början, första 5 sekunderna, fitta! Ge vi oss. Close. Åh! Oh! Hey, hallå! Tack, vad gör du? Oh, kolla min stream! Det var nog liksom första skottet, såhär. Tja! Falle, du är väldigt dålig då, så skulle jag kunna få din AK? Kan jag få din AK? Kolla stäsen, tryck tänk. Men ge mig något dropp i alla fall då! Nej. Ja, det är fina lax, för helvete! Nej. Okej, okay, här då. Nej. Yes! Den dör, ja. Han har inget tid, 35. Tiden. Jävla smart. Bra! Vilken jävla kombi! Grubbar! Ja! Alltså ja! Står du där framför mig? Fan vad kung! Sampe vet vad kan han inte komma på min nivå. Han bor i Bromma, jag luktar avkomma. Jag befruktar varje frukt jag ser. Jag vill bara ha med, och jag medger. Jag ler inte när jag ser ett högkvarter. Ja, det här är skitkul. Ja, det här är jättekul. Sampe, snälla sluta säga god fucking jul. 1, 2, 3, om vi möts så blir jag Bruce Lee.